Nedräkningen skola har börjat. Ja, just det, ni har en dörr där bort också. Beklagar. Och när klockan ringer, då är det bara att springa in. Det är som i simhallen. Spring inte, va? Ni börjar bli långa, bli varma i kläder, eller hur? Går det som planerat? Perfekt. Upplever ni någon form av stress när jag står och pratar under tiden? Lite. Ja, det får ni lära er. Men vi hör inte att vi själva hörs där ute, vilket gör att det är mycket lättare att prata i mikrofonen. Du, vad är det ni gör för någonting nu? Det här? Ja. Du ska göra en marinad till laxen. Spännande. Mm. Du, jag ska inte störa er så mycket, men jag kommer tillbaka och kollar till om några minuter. Okej. Okay. Vill du berätta vad ni ska göra? Ja, vi ska göra pommes de kött med hollandaisesås och råstekt lax med en marinerade champinjoner som vi ska steka och körsbärstomater i ugnen. Och du får också säga vilken stad det kommer från, eller lag och skola? Strängnäs. Och skolan? Montessori.